Mikael Hadari gör det första viktiga 1-0-målet mot Skövde AIK på Vapenvallen. Hur ska man vinna med 2-0? Hur viktig var den här segern? Alltså alla segrar är viktiga. Så det, alltså vi vet att vi är starka på hemmaplan. Ta 3 poäng idag, alltså det är viktigt, alltså eftersom det är så tajt i toppen nu. Så det är klart det är viktigt att ta 3 poäng. Mera jobb än skönspel idag kanske? Ja, men någonstans måste man börja. Vi måste komma tillbaka till grunderna och liksom jobba oss till segrarna så som vi gjorde i våras. Tränare Tage var nöjd med att ni höll nollan, att forwards gjorde mål. Hur nöjd är du själv med matchen? Mycket. Alltså det som du säger, det är 2 forwards som gör mål. Och sen att vi håller nollan. Alla liksom sliter och driver på hårt. Och då får vi med oss de här resultaten. 6 omgångar kvar av serien. Husqvarna FF är fortfarande i serieledning. Hur länge håller det här? Vi tar en match i taget så får vi se hur länge det håller. Tack så mycket.